Och de lagar vet du 30 40 50 bilar bak sig utan att reagera. Och jag blev så förbannad låg bak en sån grej säger Johanna Nobel kör förbi säger jag. Kör förbi. Du är exempel. Såg ett skammelig slut för att ha jobbat så länge i Bömlandet. Shit, för det kan inte bättre sig för utan bättre. Vilka svart det är. Det var så den. Det är riktigt bläst. Det gjorde så det blev stivt som fan här. Och luktar. Har du haft avföring de senaste 14 åren eller? Face you get sprung. Wanna pull up tough, 'cause you notice that butt was stuck deep in the jeans she's wearing. I'm hooked and I can't.